alla snygga människor är glada. Och desto mer muskler jag har, desto gladare blir jag. Eller? Att vara hälsosam är en rättighet för alla människor i hela världen. WHO definierar hälsa så här. Hälsa är tillstånd av fullständigt fysiskt, psykiskt och socialt välbefinnande och ej blott frånvaro från sjukdom och handikapp. Begreppet hälsa är väldigt svårt att förstå. Därför så behöver vi dela upp det i fysiskt, psykiskt och social hälsa. Fysisk hälsa handlar precis som det låter om att vi tränar och äter rätt. Men även sömn är viktig för vår fysiska hälsa. Vissa tränar för att må bra. Andra tränar för att de ska nå ett speciellt mål. Rekommendationen för vuxna är att röra sig 30 minuter varje dag. Och rekommendationen för barn är att röra sig 60 minuter varje dag. Det betyder ju inte att man ska kötta hela vägen in i kaklet varenda gång man tränar. Utan den vardagsmotionen är viktig. Alltså till exempel att man cyklar till jobbet och skolan. Eller man kanske tar trapporna istället för hissen. Sömnen är jätteviktigt för oss. Om vi inte sover så kommer vår hjärna att kaosa. Och då kommer inte du kunna tänka ordentligt. Vår hjärna behöver 8-10 timmar på sig för att vila och ta igen sig. Även kroppen tar igen sig när vi sover. Från all den här superhårda träningen du har gjort så måste vi vila. En sund kost förstår ju alla att det är bra att ha. Sociala medier matar oss dagligen om hur vi ska äta och vilka dieter vi ska följa för att få bästa resultat. Ät så här i 8 dagar så kommer du se ut som en dröm. En hälsosam kost med rätt näringsämnen hjälper oss att förstärka vårt minne och koncentration, förstärka vårt immunsystem, höja vår energi, få bättre hy, att bli mer produktiva och att hantera stress bättre. Om vi inte håller en bra kost så händer detta. Man kan få huvudvärk och bli illamående, bli trött och ofokuserad, få dåligt humör, sömnrubbningar och man kan få diabetes och hjärtsjukdomar. Psykisk hälsa handlar om hur vår hjärna mår och hur vi hanterar vår vardag. Att vara stressad innebär att vi kan bli sura, ledsna eller arga. Allt det här är ohälsa. Det är väldigt viktigt att vårt känslomässiga behov blir tillfredsställt. Om någon är ledsen så kan en kram räcka väldigt, väldigt långt. Stress kan påverka oss på olika sätt. Vissa människor blir mer produktiva, får mer saker gjorda. Det är en positiv stress. Medan andra människor kanske blir ofokuserade, kan inte hålla reda på saker. De kan till och med få ont i nacken eller hjärtklappningar. Detta är negativ stress. Stress kan, om vi inte stoppar den i tid, leda till att folk bränner ut sig. De går in i väggen. Stress har ingen åldersgräns. Hur kan vi då undvika från att bli stressade? Det går inte. Vi kommer att bli stressade. Men vi kan minska stressen genom att planera vår tid, ta pauser och vila hjärnan, sätta upp mål som vi faktiskt kan nå, sakta ner tempot och inse att vi inte är oövervinnerliga. Social hälsa handlar om hur vi mår i våra relationer med människor runt omkring oss. Vi behöver få känna oss älskade och omtyckta och att det är bra. Om jag inte får vara med någon så kommer jag bli ledsen i mitt hjärta. Ett ledset hjärta är dålig hälsa. Om jag istället får vara med i gänget och känner mig älskad av mina familj och mina vänner, då kommer mitt hjärta bli fyllt av kärlek och jag kommer må bra. Även vår miljö är viktig. Om jag kommer in i ett städat rum så kommer jag uppleva mer harmoni och lugn. Om jag däremot kommer in i ett stökigt rum, då kommer min hjärna behöva processa allt den ser och jag blir automatiskt stressad. Att ha roligt är jätteviktigt. Då frisläpps ett hormon i vår hjärna. Det hormonet gör att vi minskar smärta, stress och det stärker vårt immunförsvar. När vi skrattar så fylls vi i harmoni och vi slappnar av. När vi skrattar så ökar vi antalet vita blodkroppar. Och detta stärker vårt immunförsvar. Det finns vita blodkroppar som heter mördarceller. Dessa mördarceller, de äter upp blivande cancerceller. Att skratta, det höjer vår puls. Det blir som om vi skulle motionsträna vårt hjärta. Alltså hjärtat mår bra. Hitta en bra balans mellan fysisk, psykisk och social hälsa. Alltså äta rätt, träna, stressa mindre, krama varandra och skratta.